Varför stänger inte du av förresten andra kontrollen? Men hade inte du den nyss? Vad fula facklarna var. Vad gräver? Ja men typ. Du vet, vi är redan på 11 så du kanske inte ska gå lägre. Du är en Alexander. Eller vem den nu är. Jag hittar järn. Du hittar inte ut eller? Vi kommer dö här nere. Ja, det var trevligt att känna dig Tim. Nej, jag vet. Men någonstans måste du ju ha kommit in. Jag hittar! Ja, just det. Vad ugniga de såg ut. Jag blir så trött på gravel. Där är den där. Vad gör du? Vet inte. Nej, men hitta min trappa jag har byggt. Jag har en trappa, jag vet. Vänta. Jag hittar den. Tror jag. Jag känner igen mig. Hittar du trappan eller? Ja, jag gick fel väg. Och jag behöver mat. Jag vet inte att fucking creepers eller något spånar i trappar. Trappan. Jag ska ha bull också som du har. Jag tog 5-4. Morötter. Amen.
Tim. Pressure plate gäller väl zombies också, va? Hur tänkte du när du sätter en pressure plate utanför dörren? Du kunde satt en knapp annars. Brödet är mitt. Och förmodligen hälften potatisen också. Har du typ slutat sno grejer från mig eller? Jag hade snott en grej. Du har snott min stenyxa också. Och tagit min. För jag gjorde en stenyxa också förut. What the fuck gör du? Nej, jag ska se vad du ska göra. Så skummigt att titta på dig. Men vad gör du? Jag står och tittar på somrar som fick slå när den dör. Men någon har ju tagit alla mina grejer och inte gett tillbaka allting. Va? Var kom du ifrån? Så, nu ska jag sätta mig här i ett hörn och gömma mig. Jag har en fot i... Jag har en pil i foten. Har du en pil i ansiktet? Det där var en creeper, va? Jag hör den, ja. Där är det.
Va? Åh. Jag förstörde en sovplats förut. Inte. Ska vi inte få två när det stämmer? Förstår inte. Jag förstår inte. Går inte. Det gick bara ett tag, men de tog ju bort det ifrån sen den versionen kom. Så du måste hitta det i en dungeon eller i tempel. Vet du vad mitt öga beskådar? Beskådar det samma sak? Ett träd. Perfect.